Hey guys, and welcome to our brand new YouTube channel. We are Dream Team Fitness. I'm Amanda. And I'm Jesper. And for those of you guys who don't know us already, we're from Sweden, born and raised, and we talk Swedish normally. So most of our videos are actually going to be in Swedish. But for those of you who don't speak it, we're going to have subtitles down here somewhere. So you could just activate them and follow us along anyhow. So without further ado, Swedish. Hej! Hey! Välkommen till vår YouTube-kanal! Fett kul att ni är här. Ni kanske känner oss från Instagram, där vi kör vår grej. Ja, om ni inte är Dreamteam.fitness på Instagram. Där kör vi parträning och lite lifestyle. Vi reser och vi... Ja. Så att om ni inte har sett oss där så check it out. Annars så kanske ni är här nu för att se vår resa till USA. California! Vi ska på världens fetaste jävla resa. Vi har planerat den i typ ett år. Yep. Och vi ska landa i San Francisco. Sen ska vi bila ner till San Diego hela vägen. Och in till Grand Canyon, Las Vegas. Allt! Och det kommer bli så fett. Så fett. Vi ska göra så coola grejer. Det som är så roligt nu är att ni ska få följa med på alla äventyr. Vi har aldrig gjort det här innan. Så att ni ska följa med på en videoblogg är sjukt nytt för oss. Det ska bli sjukt kul i alla fall. Jag hoppas att ni gillar det. Vi kommer göra allra bästa för att ni ska tycka om det. Förhoppningsvis blir det bättre under resans gång. Glöm inte att subscribe så att ni kan följa med hela resan. Subscribe. Och allt som kommer därefter såklart. Ja, vill ni se någonting, vill ni att vi ska prata om någonting, bara skriv med det till oss. Vi är up for anything. Yeah. Basically. So let's do this. Let's åka till USA. Yay! Nu står vi på Union Square. This place. Ja, ska vi hyra cykel. Vi cyklar hela vägen bort till Golden Gate. Förbi den. Jag har med drönaren. Så förhoppningsvis kan vi flyga den vid Golden Gate. Vi har inte haft hjälp sen jag har. So pretty. Jag stannar på ett ställe och ska käka fish tacos och någon pasta. Jag käkar pasta. Pasta, ångade ljuskott. Gott. Sitter vi på fett mysigt. Ja, fint väder. På Fisherman's Wharf. Nu har vi fått matte fish tacos, garlic parmesan fries och pasta. Cyklat igenom hela San Francisco. Fy fan vilka backar det är. Det är helt sjukt av backarna.
Allting är bara upp och ner, upp och ner. Även om man kör på en och samma gata. Helt sjukt. Här benen börjar bli duktigt slut. Det är tur det är paus här vi alla höjs. Oh my god. Jag dör. Oh my god. Nej, jag får pausa, jag åker inte mer. Mina ben ger upp. Är vi färdigcyklade? Så fan. För alltid. Mm. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi ut och äta. Jag är så trött. Borde man säga att man är hungrig om man ska ut och äta? Åh nej, det kommer kallt. Ja. San Francisco är inte varmt alltså. Nej. Jag vet inte om vi ska äta för någonting. Jag är inte hungrig. Nej, ah, ja. Nu ska vi nog handla sminkväska på Victoria's Secret. För där kommer vi behöva varenda jävla dag. Du är precis bästa saxofonisten jag har hört på gott San Francisco. Löjligt bra. Det är roligt, det är sjukt mycket såhär street performers. Många är också bara såhär höga. Många är ligger i soffan. Det är sant. Han var töntigt duktig. At the Cheesecake Factory. Och jag visade precis Amanda att de har någonting som heter Oreo Dream Extreme Cheesecake. Amanda är galen Oreos. Alltså, det är så mycket olika. Amanda får jag precis också. Varför heter du Cheesecake Factory om du nu bara är en restaurang? Och sen säger det så här, cheesecakes. Ja. Vill jag bara gå upp och sätta oss? Ja. Så nu har vi åkt upp på Cheesecake Factory och här är så jävla mycket folk. Men det är sjukt fint. Så nu har jag fått en sån där. Vi väntar på bort. Och sen ska vi äta allt man kan äta. Alltså wow. Det här är typ det godaste jag ätit i mitt liv. Sjukt gott alltså. Cheesecake Factory. Färdiga på Cheesecake Factory. Yeah. Jag är så mätt så jag mår illa. Jag I know the feeling. Men det har varit en grym dag. Jävligt kul. Lång dag. Shit, nu kommer det så gott. Ja, jag är tveksam att jag kommer komma hela vägen upp till rummet. Liksom. Det känns inte riktigt så. Gud, jag kan inte prata mer. Jag får säga godnatt. Godnatt.